jag är tillbaka igen. Tänkte göra en till sån här Victor Howl. Fast den här gången ska jag inte, vet du, har inte howlat någonting. Jag har inte köpt någonting. Utan jag tänkte färga håret istället. Men jag gillar ordet howl, så jag tänker ändå kalla det Victor Howl, fast det egentligen inte är en howl. I don't wanna be the girl, but I kinda need a word. Well, I... Det är gett. Det finns väldigt många saker man måste... Det man måste... När man ska färga håret så är det viktigt att tänka på vilken färg man färgar i. För det är det man färgar liksom. Och jag hade tänkt färga mitt hår svart idag för att jag vill komma in så här satanistisk kult. Åh! Steg 2. Få tillåtelse från sina föräldrar. Hej pappa, jag tänkte färga mitt hår svart. Men pappa, jag vill verkligen färga mitt hår svart. Men pappa! Ja, då tänker jag säga till mamma att du är otrogen. Lätt som en plätt. Steg 3. Få en kompis att färga håret åt dig. För det kan vara svårt att se. Jag vill komma hit! Du ska färga mitt hår! Steg 4. Färga dig själv, för vem behöver kompisar? Så nu kör vi igång med färgningen av håret. Montage! Steg 5. Vänta på att håret ska torka och utnyttja tiden på bästa möjliga sätt! Hej mamma! Ja, jag har en sak att berätta. Pappa är otrogen mot dig. Ja. Ja, jag vet, det är jättehemskt. Ja, jag såg det. Steg 6. Steg 7. Visa upp din nya hårfärg! Tada! Svart hår! Emo! Det är vitt, Viktor. Och det är väldigt dåligt färgat. Visa. Ta kort på det en gång. Ta kort på mitt hår, Emo. Ta kort på mitt hår. Se. Jag vill se. Glöm inte titta nästa vecka då jag åker till Ullared. Ah! Nej, men det kan inte göra. Gör det så jävla om. Fuck. Kroppen säger ju nej till det här. Behöver du spy?